passning. Vad säger du Törn? Två straffräddningar varav en grym i hörnet där. Hur känns det? Specialarm, riktigt lätt. Hur känns det när den går in? Jag visste att han skulle solklart. Jag visste det. Du läste honom? Hur såg han ut? Var han nervös? Ja, han måste ju peka lite självsäker. Men det fixar du. Vad säger ni grabbar? Är det bra eller är det bra?